Sì, ora devo mastraffarla con di Hecht. Fint framför målet. Backby sköt. Haglund framför. Ja, nu så fick vi de lägena Haglund framför målet. Malte Lundmark, ja. Här var han på plats. 6-0. Stack Lettland emellan med mål. Här hinner man ju faktiskt lite kamper på svensk försvarszon och på så sätt kan man sätta Sverige när Sverige är lite oorganiserade. Här känner Garante Karlström, vill inte vara mållös. Här satt han dit på pass från Lundmark. Snyggt mål, bra mål på många sätt, men det är på tok för enkelt. Man kan bara gå till vänster och så är det helt fritt 2 mot 1. Så det sista målet har Norgren, Malmström och Sankell. Det här är ett skickligt mål. Det hade inte hjälpt om det hade varit något starkare motstånd där. Det är bra spelat Sverige.